här är min bästa vän, Vilma. Men, ja, och vi tänkte göra sån här 10 saker hon har gett till mig eller som jag har fått av henne. Vi kan börja. Vad tror du den var då? Med den här. Ja, den är lite failad för jag har gjort den. Nej, men jag har gjort den i alla fall. Och Sen det har var jag ett fått jävligt slöseri på sådana här små bollar. Nej, vad fint. För det är bollar inuti också. Det var väldigt onödigt. Ja, och sen har jag fått den här. Väldigt så här glitter. Den fick hon i present när vi var på Lugnet. Och den fick hon också i present när vi var Ja, på alltså Lugnet. vi hade så här badkalas. Och då fick inte ni komma. Nej, men Jag vet inte ens vilka det är. Så. Eller ja. Och den här fick jag i London av henne. eller hon var inte med i London. Jag köpte den i London sen när jag kom hem. Då var alla bara, alltså, man kan köpa den där på Ica för 15 kronor. Men alltså den här kommer från London liksom. London Hall. Och sen har vi så här. Hjärtan som snodde av mig på dagis. Ja, men jag tycker de var snygga! Ja, men du kan vara tillbaka dem. Nej. Jag hade startat en jävla expedition. Och sen bara. Den kommer sätta på så här halsband som ni ser där. Så här, Bling, bling, bling. Och den här fick hon av mig i New York. För jag Ja, var ser ni hur jag var i snygg New den är? York på påsklovet. Så som det kommenterar. Det står New York där. På magen. Det är så här en liten frihetsgrinna. Ja, och den bara. Oj då. Och så fick hon den här asken. Men den har så här till pingvinen. Jag har inte sönder. Kolla, här är en ask. Vill vad har du gjort med den? Ingenting. Så. Och det här är en liten ask så här. Ja, och den passar Den ska liksom pingvinen ligga i. pingvinen. Oj. Det är hans hus. Han bor där. Och där fick hon också med i New York. Titta vad snygg! Det är så här House Mafia. Och där står det New York. Och där liksom bara skriva dag 1, dag 2, dag 3. Min resedagbok. Men kolla, alltså hon kommer spara den här. Det är en påse från New York. Den här är också från New York. Ja, men inte ta det lugnt, chilla. Ja, och sen har jag fått den här. Så här. Den fick hon för hon samlar på sådana. Ja, jag har liksom Simon också. Så har jag Alvin någonstans. Jag vet inte vart, men. Sen ska jag spara den här också. För kolla som liksom. I love ny. Ny. Ja, liksom. New York. Men det var de 10 sakerna. Eller hur många var det? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ja. Följ oss på Insta! Ja, på Instagram heter jag Alice Hedman och hon heter Vimla88. Alltså Alice Hedman och jag heter Vimla med litet W. Och inget mellanslag. Nej. Nej, men och på Twitter. Nej då, men Twitter. Nej, vi har inte. Jag har inte. jag har det. Varför har du Twitter? Jag vet inte. Men ja, och det var det, så ha det bra. Åh gud, jag började säga så här. Ha det bra, kexchoklad, Shadow. Nej! Ha det bra, glad, nej, ha det bra, god och glad kexchoklad. Hej då. Nej, sluta! Vi har sånt här familjekort då, upp med dig. Upp med dig. Upp. Nej.